Okej, nu. 1, 2, 3. Emma Lennartsson, mittfältare. Magdalena Eriksson, lagkapten och mittback. Alla. Ja. Alla. Ja. Ja. Det tycker jag också. Jonna. Ja, Jonna. Jag vet vem som vill att jag ska säga hennes namn. Ja. Nej, men det är väl Maria. Ja, det är väl också Maria. Ja. Många. Ja. Jag tror jag menar i alla fall. Får jag se på matchen. Flera. Jag har många. Magda är nog värst, men många som ja. Det blir också hur det blir. Så. Matilda har ja. Du. Pajas. Den är svår. Ja. Den har ingen jättemycket. Den spontant kanske Tove. Antist. Ja. Stina är väl lite lagets mormor. Ja, Emma är lagets mamma. Du håller koll på det. Ja. Jag gör det. Jag är men det är ändå katten på scen. Va? Ja. Okej. Ja. Med Maria ramlar. Vi strappar på oss. Helt korrekt. Filmar, ramlar, jag vet inte.